Q&A på gång. Q&A. vi tänkte det att vi sett att ni kommenterar mycket om att ni vill ha Q&A. så avsnitt yes. 10 blir en Q&A mm. som vi kör här i, i podden. Du, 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 du. vet du. Nocco. Vi kör då. Ah. Lorin vann. Ja, Lorin vann eh, Ja, det Eurovision. gjorde hon. Ja. Vann inte... Publik Alltså hon hade inte mest publikröster Men vann på grund av juryn Men Och då tänkte jag lite såhär, fan var dåligt först För att egentligen så ska ju publiken välja Jag hade varit sur med jag var Finland, men Så visar det sig att Finlands låt är ju så snod så att det är ju ett skämt Ja den var jävligt stulen alltså Rammstein Bra ja, låt det var ju... att sno av mm. Om man nu vill göra en skön låt för Rammstein är ju Vilken Rammstein var... låt är det? Den heter Tattoo, Tattoo. heter den, ja. roligt ja. nog de, jag tror att de tänkte såhär, vi kan komma undan för Loreens låt heter ju Tattoo, så att folk inte ja, men det är inte, inte... okej okay, mm. alltså Men det är jävligt likt, det är, det är plagiat då, Man fattar nu, oh, det var därför man tyckte den var så skön ja. För den mm. var nice, finska mm. var ju kul Jag hejade på mm. den Jag tänkte att det okay, kanske var inte låt för Jag tänkte att det var en låt som, som Thor kanske skulle gilla Ja kanske Det var lite ah. diesel jo, jag, jag, ja, jag tänkte också att såhär, fan lirar man den här för Thor då blir det Aha. Jo men jag, jag tyckte men det att den var nice också, tyckte att den var nice jag måste säga att jag kommer tycka jag är tramsig nu säkert, men jag har inte sett Eurovision mm. innan i år, jag kollade i år. Var är det, eh, det första Eurovision du såg? Ja, sen jag var sen. liten. Ah. Och eh, det som först slog mig var att, eh, för det är ju så många bidrag, det är ju 26 ah. länder som ska köra. Och då blir det ju mycket nummer och mindre mellansnack. Ah. Så fan var mycket roligare än svenska tänkte jag direkt. Mm -hmm. ah, då kan mer... man ju sitta och kolla numren och chilla. Mm. Och, och missa resten. Sen märkte jag att jävlar vad lång, långt det här är. Ja, ja. Det, var, det var jävligt långt. Men brukar det, det. det vara sådär långt? Ja. Det var... Eh, det, det var helkväll. Alltså, det, det, det är nog, om man skulle ta statistik, det är nog inte många som ser hela. Eller, eller det är det kanske ändå, men... Ja, men jag tror att det är också en sån där man har... Många måste nog bryta det där. För så var det för mig, att jag har liksom, att man har det typ på. Ja. Och sen så, man kanske inte sitter spikad alla 26, eller jag vet inte, det kanske folk gör Men det är lite som att, kändes lite som att kolla på en golftävling ja. att det, det går inte att se alla hål Nej Men vem gillade du mest då Tor? Alltså jag tyckte att, eh, att se, vad, vilket mm. land var det? Israel såklart Israel var ju, jävligt bra <laughs> Nej, bara, Nej de var... hade ju bara dansnummer. Ja. Um. väldigt vacker tjej faktiskt måste ja. man ändå säga. Men det var en jävla dans, det var nästan som Beyoncé. Ja. Jag måste säga att det var ju ett jävligt dåligt år. Alltså Cornelia Jacobs hade ju vunnit med hästlängder i, i det här året jag Tror hon också. hade alltså... slagit tja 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 Ja, jag, jag tror faktiskt det. Eh, eller, det, det, det är möjligt eftersom Finland faktiskt fick flest röster. Men i alla fall, eh, Cornelia Jacobs hade mycket tuffare år förra året Det var ju fler, alltså i år ja, var det ju det... så dåligt så att Man bara, va? Jag vet, jag vet tyvärr inget om det Men jag tyckte mm. att eh, Norris bidrag bra eh, Kul också det där som med juryn för att ah, De tycker ju inte samma, publiken och juryn Nej. Var ju tydligt, och det var ju flera då det, då det blev riktigt konstigt för att de tyckte mm. så olika. Norge, Norge var ju en sån. Norge var ju en sån. För alla bidrag är ju ganska kommersiella mm. i, i Eurovision. Liksom. Mm. Så det är inte och. någon som är såhär eh, nischad och smal mm. som ju, eh, juryn gillar bara och inte publiken och så Men Juryn så vidare. är inte så kräddig heller. Nej, är också är ju... Så därför är det jättekonstigt juryn de är de ju också samma... typ fem personer. Och de berättade ju vilka som var i svenska Och det är typ några som vi känner typ mm. Eller en i alla fall lite grann. Det är ingen ordning på någonting. Och då är det, mm. alltså då är det lite som att det, det är som om vi hade varit jury Då hade vi tagit det som bara Åh, ha lätt den där Eller såhär Det är en mm. helt annan grej än att det skulle sitta några Men det var synd typ... att finna, finnas var så snod. Jag tyckte ju det där var kul Och så är det liksom, det blir ju pinsamt Alltså såhär, vad fan Sitter man liksom och såhär Det är en sak att sno snyggt Sånt, det ah. pratade ju till och med Max Martin om när han Fick Polarpriset eller vad att såhär, mm. det, det är ju coolt tycker jag när folk inspireras men här: sitta och måla av en låt mm. det, det, det är för mycket Och det var synd ja, det var eh, För den var jävligt synd. rolig, jag tyckte han var rolig, han kom fram mm. och slickade mot kameran ja. Det mm. var ju skitkul ja, Det var en jävla ja. Men det var några, eh, för att när, när jag la upp på story Att eh, Loreen vann så var det några finska som skrev och sånt såhär, Grattis från Finland Rasta muttan och sen så ska jag säga, Finland var grymma, då sa de så här, ah, kanske man inte äh, förstår texten, haha och sånt. Så jag vet inte vad han sjunger om. Det var som att de, äh, de finnarna gillade inte i ja, man, man kan ju se, man, jag tycker man kan känna att de har tänkt liksom, så här, ah, men fan vad bra att ta Ramstein för den, det är också, och så körde de ju på finska liksom, ah. Så att det blir så här, Rammstein på tyska där är ju så jävla så här, alltså grisigt liksom, när de håller på i de låtarna. Ja oh, ah, men så här grisig den låten mm. ju också. Just den som de har snott sig. Och så blir det såhär, ja men då kör vi på finska. Man, man känner liksom att de har suttit och tänkt så här, ja vi tar den. Mm. Och så, så här, då, då blir det oscharmigt ja, det faller. Jag gillar mm. faktiskt när folk snor snyggt som sagt. Så ja men lite grann. Och du kanske snor... inte ens vet att den är snodd? För jo, har han jag bara... att han har fått den serverad. Jag tror hans polare har sagt, Det känns Shit. som att han har gjort den så här. Jag tror att, och <laughs> och slickat, slickat vid datan <laughs> vi Producerat. Vi <tar> <laughs> Uh, en fan. som inte snor, Ick förresten, uh, en som inte snor, Magnus Uggla. Jag, vi snackade ju om Uggla, han som klädde ut sig till Uggla sist mm. i podden. Mm. Och det var, ju han snor ju. det var ju många som, jag vet inte om ni har fått det också, DMs. Ja, nu har man fått. Men att uh, det var ju någon av, RMM hade pratat om det i sin podd. Att någon av deras polare blev lurad och åkte hem till honom. Mm. Och så hade han tagit fram liksom uh, fejkpriser och eh, visat fakturor, mm. typ så att här mycket fick jag för det här gigget och sånt. Jag tycker Jävlar. det här borde vara kändare Det är ju nästan, det är kriminellt? Ja men det, det är ju Ja, varför skrivs, alltså det här borde man ju ha vetat om ja. i media tycker jag Ja, och det är media... också läskigt för att tydligen hade den, deras polare då, jag har inte lyssnat Jag, jag fick ett litet såhär klipp och sen var det varit folk som har skrivit om det bara mm. Men äh, tydligen så hade deras polare liksom skickat snaps så bara Jag hänger med Magnus Uggla och vart glad mm. Och så hade han sagt Dan efter eller någon gång hade han sagt det så här, helt sjukt Min tjej sa att det inte var han också, jag fattar inte mm. du vet så, så började de liksom kollar upp det lite Så var det han som klär ut sig Tänkte lite såhär, vilka i Sverige är Har den där status att man kan klä ut sig till Eller har den image och looken mm. Och då har, alltså DJ Hunk är ju en sån mm. Och vi har ju sett många DJ Hunks Och vi vet ju att Alltså om han går, om det någon går på stan och är blond med kropp och jeans Och hörlurar Och shades Då kommer vissa tro att, jag såg DJ Hunk på stan, lätt ja. Eftersom folk trodde att Tor var DJ Hunk ja. Ja, det ja, finns likare nej, än vad du är Ja, rätt mycket likare Ja det är sant. Så jag förstår att, de, att vissa kan gå på det men, men googlar man en bild så, så förstår man nog Shit det är ett annat ansikte mm. Ja men när man kommer nära så ser man ju att ja. facet där, jag fick någon bild och så var det liksom När man ser nära så är det inte likt i ansiktet Nej Och då är det precis som Krille säger med DJ hunk går ju att härma Utan att man ens typ kollar på ja. Om är Ja likt. men precis, det de andra det sakerna det syns ju Håret, shadesen mm. och läderjacka Ja Det är ju riktigt få som kan, eh, som har en känd siluett. Mm. Michael Jackson, Michael Jordan, Uggla mm. James Bond Ja men ja. han är ju ändå flera olika Plus, och det kan också vara någon från Det är från... oftast en pistol och 007 och sånt där Ja Kalle Anka Kalle är, mm. <laughs> Du sa ju Michael Jordan va? Ja, mm. ja. Nej men, ja, men det, det är svårt, svårt. Men ett stort grattis i alla fall kan vi flika in till äh, Loreen också. Ah, vi äh, var ju med i Melodifestivalen samma år som henne ah. och vi blev ju faktiskt väldigt goda vänner. <laughs> Så äh, <laughs> grattis. Ja, jag tror du, man kan ljuga för hon kommer nog inte att lyssna på den här podden. Nej, men jag... Vi blir inte goda vänner tror eller då? Jo, alltså vi känner ju varandra rätt bra Inte så bra men, ähm... Shit, tror du vill öka lyssnare eller? Nej men det är ju, vadå? Nej men vi snackade ju lite, hon var ju... jag kommer ihåg jag att kan hon var en schist. vänskap för livet liksom. Hon var schysst, men jag, kommer... jag tror inte hon vet vad Tror hon vet hon var ju... vad alla vi heter liksom. Hon jag var ju bra den Nej, det tror jag inte. Men sen spelade vi tillsammans med henne, kommer jag ihåg, i Linköping ah, på samma gig ah, det, kände Strax igen. efter Och då kände hon igen Jag tycker ah. ju är synd att hon inte vann med den, för den var cool alltså mm. Jag har sagt det tidigare här, men det gjorde jag kanske i den Nej, det gjorde jag i vloggen typ Men alltså att gå tillbaka och se hennes statements där, det var fan mm. riktigt mäktigt Tungt nummer mm. Mycket coolare än tycker jag än den som vann nu Det som jag tänkte på var Att i Euphoria-numret Körde hon ju rätt avskalat, bara hon på scen. Med lite... Om dansa dansare? Nej, inte, ju Kom inte in, in lite... För mig att hon var typ själv, eller om det var en dansare. Jag kommer inte ihåg. Jag tror att det bara är hon på scen. Ja. Eh, väldigt lite och sen bara coolt liksom avskalat. Statements, där hon ju på massa grejer. Där mm. var det ju massa folk som var inne. Där mm. var det ju nästan eh, som en hel liten teaterpjäs. Det var cool. Och det var ju ascoolt också, men nu i senaste Tattoo, mm. då var hon tillbaka till euphoria style, för hon gillade inte med sådär många, nu var hon ju bara ensam på scen också och körde Varför sin Bara för att hon inte gillade det? Ja, det var... ja men kanske, hon... <skratt> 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 <att> hon valde <hon skratt> ju bort fan, det i Med det, men fan, Jag tänkte på det här. Mm. Ja men det kan vara så Men eh, låtmässigt, statements, det har varit skitcoolt ja, det, att var att det, det var så här euphoria var ju otrolig så när hon skulle göra igen, då, tänkte, då ville ju alla ha euforia Så kom hon med den och då så här, vad hon än hade gjort så känns det som att det hade bara blivit dåligt typ Men sen så gjorde hon ju en cool grej Som var en annan grej Och så, mm. så fattade vi inte den i Sverige typ Och så åkte hon ut mot mm. Hagman ja. Och sen så nu kommer hon tillbaka med Tattoo som är här. Den är väl helt okej okay, tycker jag. jag, tycker inte mm. den, alltså folk verkar tycka den är bra men så här, Jag tycker inte den är så bra statements var mycket coolare Mm. Men skönt att vi vann, Sverige ju ja, Det, det, där det ja. blir roligt också, jag tänker nästa år, då är det ju här ja, det. Det, kan vara, det kan bli lite roliga ja. fester och kanske lite events mm. Man det. kanske får träffa den där Israel-talangfulla tjejen Ja, <laughs> eller Conchita Wurst Ja, ja. Här har, <laughs> <laughs> har vi träffat en gång på Björn borg Ja just det, ja, just det. Kung, Bursten. alltså legend Enda modevisningen vi har varit på Ja, ja det var Andreas Wik var där ja. Jag minns att jag trodde, eh, jag hade Björn Borg-tröja Jag trodde att det var lite som att man skulle heja på sitt lag Det var en konstig mm. Ja det var, det var Men nu när man har sett eh, lite, typ som nu när man har sett den här 365 days-killen mm. sitta på en sån Då vet jag hur det skulle vara egentligen mm. Vi stod ju typ bara där bak Han mm. vet ju hur man Kolla. ska vara Däremot, jag fattar inte varför det är sådana där Det är kläder som inte går att köpa, väl? Det är ju så statement tror... pieces Jo men vissa saker, jag tror så här, har de på sig ja, massa sjukt, då är det en av grejerna typ Ja men vadå, på, på, på i Paris Fashion Week och sånt, ja. där är det ju bara helt sjuka grejer som ingen någonsin har på sig, någonsin men jag, är det Nej, inte lite fan. som med bilarna, vi ska hålla på och visa upp sådana här konceptbilar Jag bara tänker så här, varför kan de inte göra med bilarna direkt? De är ju coolare ja. än de som släpps nu Ja så Det kanske är lite så med ja. vissa modevisningar, ja, jag har ingen aning, jag, jag kollar på vi... Det där kan vi ingenting Nej vi vi, här är vi gröna, Ja. Tror jag. Det är vi. Eh, nästa vecka, eller det blir den här veckan när det här kommer ju. Då är vi i Finland. Just det. Och kolla hockey-VM. Mm, bra start här nu. Seger mot Finland. Kul. Det blir ja. jävligt kul. Och då kommer vi nog köra... Eller då kommer vi köra vlogg också. Blir det vlogg 95? Det är rätt sjukt. Mm. Kan vi be om lite tummar upp här nu också på... Ja, det är bra. Subscriba och tumma upp, ni som... Kolla på YouTube, eller ni som lyssnar, ni kan också gå in och göra det bara för att vara schyssta. Ja. Så tjänar vi massvis med pengar. Eh, jag tänkte på en sak när, när jag, om vlogg, som är något vi aldrig har snackat om, att vi har ju faktiskt filmat 97. Eller vi har filmat två ja, till. det, vi filmat två Det är två vloggar inte... genom tiderna som vi inte har släppt. Ja. På grund av naket material. Nej det är det inte. Mm. Första var... Varför är det? Nej första kom jag ihåg att vi, vi skulle, vi var, då gjorde vi intervju med typ Frida eller någon sån här tidning. Och så, så var vi spelade volleyboll. Ja. Ja, och, och sen hade Tor, ja, så hade Tor råkat ah. filma i fel format. Så det blev, det blev så här. Det här tidningarna, Frida och sånt. Jag kommer ihåg en gång. Bilden blev liksom fyrkantig med svart på kanten ja. Och okay. jag bara, flika mm. in där om en grej om uh, Frida. Jag kommer ihåg en gång. <laughs> det är så här. När, när vi spelade roller i Som jag pratade om, vi spelar ju roller ofta, alltså Det är ju tråkigt att vara sig själv i en intervju typ Så mm. vi säger ju saker så här, i karaktär ja, men så vi, gör så vi ju när vi så och sånt Och så var det någon gång så här, var någon som frågade såhär Det, vara, det där var det var inte vårt forum de där Frida och Nej det var, det. Liksom, det var ju så, det var ju så Men det var kul att vi fick vara med mm. Och då var det någon, var det någon gång de frågade, jag kommer ihåg att Reaktionen från henne var verkligen så här, Hon trodde jag var seriös typ, hon kunde inte fatta att jag skojade typ Fast vad jag var jättetydlig, du? hon frågade så här, vad, vad, vad gillar ni, vad är det ni ser först hos en tjej då? Ja, och jag drog en såhär, jag bara Ja ah, det är ju pattarna ja, Och, och det, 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 det var ju ett skämt så här. Fan, Jag är med Inte med. i barntidning! Fan så är det och små jag, flickor som jag såg oh, jag face. det vet du. Och hon, jag så, såg på henne ja. att hon hon, vet, man kan känna ja. någon, vad någon känner ja. mm. utan att hon säger något Det blev inte bra Hon tyckte inte om hon mig det Hon kände, det där är mm. en mansgris Ja, och det var ju det jag skojade ja. att jag var Ja men det var, det där var ett problem som du säger, just att vi, vi ja. drog ju vår Också för att vi kände, i början när vi, när vi ofta gick på massa intervjuer och sånt Då var det ju för att vi hade skivbolag och vi tänkte så här gör man ju, det måste man och vi tyckte mm. inte det var så kul men vi gjorde det kul för vi ville att vi själva skulle skratta typ. Ja. Så vi sa ju helt, vi sa ju sånt där. För vi att vi garvade åt skämt. Dunt, liksom. Konstigt, det är klart man inte fattar någonting om man ser någon, oss i... Men vi hade också, jag tror... jag många... glass ja, och slickade på glassar. <gåls> men jag kommer ihåg jag har ändå tänkt att, vadå, de har, ju, de har ju tagit hit oss. De vet om att vi gör humor och vi är ironiska ja. och vi skojar. Och varje video vi hade gjort då är vi ju i olika roller. Så jag man kände ändå så här... De fattar Men väl det? Eller? Det där var ju ett problem, och det är fortfarande ett problem, att man liksom inte får ens skoja Alltså det är den här PK-grejen liksom. man, ja. man får liksom inte ens skoja Att man är en sån Nej Man alltså, får inte driva med det på det sättet och, och det tycker jag är konstigt, för alltså, det betyder att man skulle alltså inte kunna spela Hitler i en film, eller vadå? Förstår mm. ni? Ja, Alltså här, för, för då är man Hitler, eller vadå? Så här, för jag säger, jag sa ju då för, mm. för att det är kul och om jag hade varit en sån ja. mm. Plus att ja. det, det, det är ju också narr av en sån så Jag är, är ju inte narr att av en sån. Att, ja. så här, här kanske, liksom. om hon hade skrivit det i text Men det här, jag tror att det här för sig var en radiointervju Jag blandade ihop det, det här var nog så sån här East FM-grej kommer jag på nu Det kan ha varit Men det var ändå så här... Vi hade andra saker efter... jag minns att en gång fick vi ju Att det stod på framsidan så här. det vet du? Så var det så här Jag har hånglat med över 300 tjejer ja. oh, Som också var aspin alltså så här, ja. som var någon så här jag kom in, det var typ också en fråga som bara, är väl 300 eller nåt. Eller det är såhär mm. bara på skoj. Jag tror att de Jag frågade att mycket, kan vara, mycket kan vara kanske om, äh, alltså äh, folk äh, känner ju inte till vilka vi är så bra ofta. Ja. Och så kan de tänka sig ja ah, det är de här stekarkillarna ja, som kan komma. Ja. Tänker man att vi är sådana och så säger man skämt på det sättet. Ja, liga, då, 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 då prickar man ju mitt i prick ja, i det, ja. deras, Men, deras stereotyp flicktidningarna där och så skulle de hålla på och fråga om så här, mm. hur går det med tjejerna? Ah. Och så vi bara, skickade och så svarade mm. vi bara skit ah. liksom, vi tyckte det var ah, larm. Ja, ah. Jag minns ju också att det var ju en av de där intervjuerna som vi har gjort som gjorde att Om man googlade Torvalin så kom mm. det som kom högst upp var För det hade blivit också att någon hade skrivit något fel mm. Det var typ att Tor får inte ligga och sånt, för det skulle alltid handla om sex med oss Så hade vi typ skojat någon ah. gång så här. inte Tor mm. eller såhär, någonting sånt ah. Och så frågade hon igen, och så sa vi typ såhär, nej men Tor får nog ligga med 99% av alla som försöker, eller så här, mm. något bara sånt sa vi i farten. Och då, nej, blev, då blev det, om man googlade Torvalin och rubriken blev Tor får ligga med 99% av Sveriges tjejer. Ja, det var typ så så helt fel. Helt sjukt, och, och jag den, var inte med under nej, den intervjun heller det, typ, jag det var bara <laughs> ni som körde <laughs> jag fick där. bara en jävla rubrik om ja, vilka jag ligger så du, med. Tor du ja. var tvungen att förklara vid matbordet hemma. Ja men det där är ju till så till familjen. Ja, jävla.. Men så, det där är ju så sjukt för att det där var ju ändå någonting som sas som sen snurrades Men det finns ju värre exempel när det såhär, tidningarna, de är ju helt sjuka i huvudet ja, de, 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 på... de skrev att Kirilla hade hånglat en gång på en fest På mello? Mm. Och så, så konfronterade vi ju henne, hon som hade skrivit det mm. Vi men hon bara här, var... varför skrev du det? Men hon vet bara, du vad äh, hon... grejen är att hon sa mm. det jo. Hon, hon ja. körde det en något. sån här, hon körde en sån här drick eller, eh, se, eller du vet vad fan, de, jag vet inte vad det kallas men som sanningen konka, ja men typ och så, så var det att du får svara på vilken kändis du såg hångla sist eller drick Och så sa han, jo men det kan jag säga Så sa hon mig och en på mello-efterfesten Just det Och det stämde inte Nej, Nej ni gjorde inte det och så, så stod det i haft, tidningen Tänk flickvän och så bara blir det så där ja. Så får han för, förklara det, det är jättesvårt att förklara ja. Mm. Så här, jag, nej jag har inte hånglat, men hon säger ju det, så bara, ja ah, men hon jobbar på en kvällstidning så hon tror att man bara kan skriva sånt mm. Eller säga eller vad, sånt? Man säger ah, ja jag blev skitledsig. Det var väl ett filmat klipp? Ja ah, eller vad fan det var ah, men, den... men det stod, sen blev det artikel ah, av det liksom. artikel också. Med, med en bild på mig när jag hade.. Eh, jag såg ganska bra på den bilden faktiskt, så det var.. Ah, det kanske var bra? Det lite nej bra. Men, eh, Så där skulle ju många kunna säga så här, ah, men ingen rök utan eld, jo! Faktisk. Jättemycket rök här, Faktisk. utan ja. minsta eld. Det brann mm. inte, det var inte ens en liten glöd. Nej. Eller, jo, det var det faktiskt. Jo, det, det, det var fanns faktiskt det. det fanns lite, men det, det var inte absolut inte den kvällen. Nej, nej, det var det inte. Som hon bara påstår det Nej, det, det var det absolut inte. Men nej, så det, är, tidningar de skriver en jävla massa smörja så att, ja. Vi har nog kommit undan rätt lätt på det där med att de bara citerar fel mm. eller inte fattar våra skämt. Det är ändå ganska skönt. Vi får inte, vi får inte så Ja, nej, men, men det är jävligt Det blir stelt, det finns ju där Alltså mm. jag minns att, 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 uh, att de där grejerna kom upp när jag skulle ta bolån ja. På <laughs> Va? banken Va? <Vars> Shit <laughs> Så var Jag, jag kommer ihåg att jag sa till och med såhär när de skulle ja, typ de granska skriver mig det eller fan Jag bara, ja ah. Alltså med, med vårt jobb typ, det, det, alltså det står massa skit om man oh. sa <laughs> så, något sånt där Ja men då är det det jag menar, där är ändå tur att det står inte så här helt sjuka Nej alltså, det hade hit, kunnat liksom. vara värre liksom. ja. Men det står ändå vadå? Liggsaker Ligg-grejer, ja. Va fan? jag vill inte att det ska finnas Men det var alltid i början, det har vi snackat om någon gång säkert när vi har gästat någon annan podd Men alltid i början var frågan om mm. bara sex, för det var det som skulle sälja med oss då tyckte de Ja, naket också Ja, kan ni ta av er eller någonting sånt? Och sen Japs. så var det att massa snack om att vi var från Lidingö och de trodde mm. att vi var... Stekiga. Det var liksom den... Och den får ju alla som är... Jag vet att hovet till och med har fått att de är från Lidingö för att tjuvjakt är från Lidingö ah. Så det är deras, jag kommer ihåg, jag såg någon grej där Något klipp när deras vanligaste fördomen om dem Och så mm. var det så, att vi är från Lidingö ah. Och det är såhär, det, det var någon jävla grej Man skulle fråga då för de tyckte det var såhär, ah, det här kan ju landet störa sig på eller mm. något sånt där liksom Ja ah. Peta Ja, ah, peta i ögonen. Nej, unger. nej, Jävla smörja. Ja, jävla smörja. Mm. Vad mer hänt mer, förutom Eurovision då? Eh, vi ska ha rep nu för vår sommarturné. Ja, just det. Så det kommer bli en jävla kul turné. Mm. Och missa inte den showen. Vi snackade faktiskt om, i vår WhatsApp-grupp som vi har med våra tekniker, snackade vi om repet precis innan det här mm. och de har lagt upp ett schema att det ska ta typ Sju timmar mm. det, är, det här är inte jättekul att snacka om i och för sig Men vi förstår inte det, Nej, Vi får se är det så, äh, vi kan, Tar det så lång tid att det, testa alltså, lite teknik? Ja, du vet pyroteknik och grejer Det jag är, är ju att Alla artister då har kört liksom, en hel vecka Typ ja. arbetsdagstider liksom. Jag tror att ja. det kan vara också att vissa har ju De kanske ska träna in Dansrutin, Fast det gör man väl fan ja, Men det gör man inte på pråberetet Nej det är sant Nej, vet du fan. vi får se det kanske tar lång tid men det ska bli jävligt kul, vi kommer skjuta massa eld i sommar i alla fall. Mm. kosta skjortan Lite uppdaterad ledshow ja. och.. Vem lite vet, krister. kanske någon ny låt dyker upp, vem vet, kanske? Kommer en luftballong med mm. Och Tor kanske bjuder på lite show, lite extra show? Vem vet. Mm, just det Det har kanske gått det. jävligt bra faktiskt med, när du har gjort det Tor det, är... ja, det, det har blivit bättre och bättre, det var trögstartat, yeah. så kan man säga jag lite... blev snurrig för att eh, från Hockey-VM nu så kom det ett klipp när de körde EPA-remixen på ah, EPA-väggen. Oh, Och då tro, fick jag för mig så här, för den är ju lite lik så här hur vi har gjort TOR-mixen. Eh, oh. Så jag trodde det så vänta nu, spelar de TOR-mixen? Ah, okay, <laughs> det är det i inte ens släppt. Det hade varit nice. <laughs> det Fan, hade cool. varit coolt. Om ja. den hade läckt där, ja. Men den är osläppt Kan vi, Men vi läcka den? Vi kan läcka den Vi kan läcka den vi har, Men vi har haft äh, en Ska lite vi inte säga här då? Fan Nej vi, vi ska inte läcka den <skratt> <nu>. <skratt> Nej vi skulle fan aldrig läcka den Den är inte helt klar än kanske Vem vet Men den, den, går jävligt bra Det är många som frågar efter en Tor, grattis ja, tack, tack Jag visste att du skulle bli artist Ja, tack så mycket det Känns Nej, konstigt om är... man, vi har giggat så mycket under vintern och hösten Så känns det konstigt nu när det inte har varit gig på typ bara två veckor det Känns som mm. att jag har glömt Konstigt att inte ha gig Men äh, det är fan jävligt kul, vi, oh, nu har vi fan kört många år Corona gör ju att man, i, man inte riktigt kan placera, men hur många år har vi Vår första år? turnésväng var ju hösten, vi började hösten 2012 på ah. riktigt liksom Fan vad vi var första Men då dag. hade vi nått gig också 2011 där i Södertälje ah. mm. Men 2012, hösten och sen så har vi ju kört på sen dess Jag tänkte på det att en av våra första gig vi hade när vi var på turné jag minns att första gången vi kom till hotellet så bara va, får vi ett rum var? Mm. Så blev vi asglada och fick röst. Mm. Eh, men att vi hörde så att eh, vi hade inget på vår rider då typ, eh, just på det giget. Eh, det var innan vår sån här standard rider kom som, var, som vi tyckte var överdriven. Men då fick vi höra att alkohol ingick mm. och då blev vi heta oh, och började dricka jägerbomber mm. till middag. Oh. Och bara beställde in och alltså vi krökade. Ja men det där var ju på en sån tid när man, man, man hade inte lärt sig riktigt hur man dricker och hur man inte bör dricka och liksom man var ja. van vid hemmafester vi bara, på Lidingö. Vi, ja. Där var vi liksom i huvudet. Och så fick man gratis, alltså vadå? Det hade man ju aldrig, gratis nej, nej. dricka. Um, på någon fest någonsin. Så det var ju bara nej, helt det var ju sjukt. Bara, vi var ja. inte redo för det. Och, så, och då, det som blev pin då var också att vi gjorde det på middagen de bjöd på och då, det, eh, alkohol ingår liksom på klubben, inte på, på vi käkade på typ O'Learys Ja exakt, där det inte Vi trodde allt var, ja. så det blev lite pin ja. Men, eh, fan vad gröna vi var i, det har hänt mycket sen dess vi mm. var uppe i Umeå minns jag Ja Ett av våra första, gig Jag säger det nu grabbar det här kommer bli den bästa sommaren i våra liv Jävlar. Vilket är det stoppet som ni ser fram emot mest? Det är några roliga stopp Jag tror, jag tror till exempel Västerås Cityfestival mm. blir extra kul för Västerås är den staden typ i hela Sverige som vi aldrig har varit i vi har varit i Vi har varit i allt känns det som men inte Västerås Nej Nej den blir rolig Ja Men det, det är många roliga, vi får se ja. Vi kommer nog komma ut med, med turnéschemat det blir nog den här veckan som, som den här podden kommer tror jag. Vad mm. blir 18-20 spelningar eller något sånt där, mellan juni och augusti. Mm. Det ska bli jävligt kul, hoppas vi ses ute på fältet. Ja, det är några roliga stopp. Mm. Det är Norrköping mycket, blir kul. Ja, Norrköping blir kul. Är Norrköping, där är är vi gånger. står väldigt stort på den affischen, kan vi lägga. Ja, äh, vi, står, vi står typ.. stort står vi. Jag såg en av dem, då stod vi liksom typ minst. Mm. Men, det, <laughs> var men det kommer bli... De kunde inte ha gjort det mindre. Men minst, kommer ni ihåg en gång? Men det, jag tycker det är roligt för att ja, ja. Den, den kör vi också, det är lugnt för att, mig då mig kör eller? vi ju efter Veronica Maggio. Liksom ja. på, på en bra dag. Det kommer ju bli en jävla show, det kommer inte bli en liten show. Men det är jävligt kul när man står litet. En gång, kommer jävligt ni ihåg en gång när vi hade röst? Jag tycker det är så kul att de gör sådär. Ja. Varför mm. har de olika storlekar? Jag, jag tror att vissa har krav att vi ska stå stort ja, och så om jag... har inte vi det, då faller vi ibland jag ner. jag tycker du? det är kul ja. också så här att så eh, om man ska pusha för en festival och så vill man ha de här stora namnen. Ja. Det, vi har ju sett det genom åren, det här har inte med oss att göra, men ibland har de ju fel namn. Stort. Ja, väldigt de ofta. tror, de, alltså så här, varumärken som luras att ja. de är heta eller stora för att de typ, alltså så här, vi, vi har ju sett nu som vi sa, från 2012 har ju vi sett vilka som drar folk. Mm. Och vissa har en förmåga, härskapet här, att få folk att tro mm. att de drar mycket folk fast de inte gör det. Och Exakt. så hamnar de stort på affisch ah. efter affisch. Mm. <laughs> Och vi bara, jag tror att tre personer köpte biljett. De här. Men ibland är det ju också <laughs> Men det ser snyggt ut Ja men det är det ofta, kan vara ofta en sak så att man kan man... säga om det, det är att ganska ofta så är det när det är engelska namn och typ så DJ-akter var ju en period där ah. det var svårt att bedöma hur stora de var för att de har musik som är med på spellistor över världen så det ser ut som att de har mer lyssnare än eh, Ja men typ Veronica Maggio Men de är inte i närheten på dra folk som hon liksom, för Nej. det är ingen som vet hur de ser ut ens Jag ser vårt namn, där för när det är så jävla litet ja, där. Jag tyckte det var bara så kul Alltså jag, jag, jag printade det. den och jag har den Jag tänker skriva ut den och ha affischen hemma Nej men, men har man, det, var, det? var liksom såhär, vi var ju på minsta ja. mm. Men vi var också lite tunnare Fan Det, det, var, det var ett statement <laughs> Nej men, men jag kommer kom ihåg en gång när vi var taggade på en sommarspelning en gång Så var vi i den staden innan och gjorde en annan grej och så ser vi en sån här bil, som har du vet så här, den festivalen Just tryckt det. på sig. Och så kommer jag ihåg att vi bara, fan! Så såg vi vårt namn, som också var långt ner. Mm. Och så var det ju så här, som sagt inte för att säga att vi är så superstora eller något, men det var många artister som vi är mycket större än, som stod större. Mm. Alla andra, förutom oss, kanske faktiskt har så att de bara säger vid bokning, ja ah, vi, på affischen skulle vi gärna vilja stå ja, Vi får lägga in det i ridern, och så har, ber ja, vi kan inte fråga, vi om det. Men vi kan Jag fråga. tror att det handlar mycket om gasset ah. och sen att här, vad de bara tror Ja ah, exakt, um, och sen, det, men det är ah. också Jag tycker är en onödig rangordning Ja, ah, jag mm. förstår om man har en värld alltså man vill, mm. man vill inte att, det här, man ska inte missa att Selindion kommer mm. eller något Nej. sånt Då kanske inte, det vet du ska Collins stå men, men väldigt ofta är det men jag tror absolut att vissa har i, i sin, eh, alltså såhär, krav att, ja men då ska vi vara, inte headline men ja. någonting där vi, ska, vi får inte stå lite, eller det är så, medans vi bara kör och, och sen så kommer det mycket folk vi sen som har bäst drag? Ja mm. Sen kan vi också nämna, det, det ska vi inte, att på många andra festivaler står vi stort Men inte störst kanske, men vi står ändå rimligt stort ja, absolut Vi står inte minst absolut. på alla Men när, när vi står minst så tycker vi att det är kul men jag tänkte på en grej där nu när du sa bilkriller som kom med tryckt, ja. eh, Fake eller så här, folk som vill vara entreprenörer men ja. inte är redo Har vi varit med om, det var ju ja. en gång när vi blev bokade på en grej eh, Och så här, låste hela vår vår Ja, just det Då jävla snubbar som skulle vara entreprenörer Sjunger <laughs> <laughs> Och tryckte upp på bil och allting att nu är det, det skulle vara liksom en, en, en show som åkte runt i Sverige mm. I tältupplägg, så cirkusupplägg. Ja. Mm. Och vi var bokade och tänkte det här blir nog kul. Och sen så blev det inget bara. Nej, de fick Nej. inte gå runt. åkt runt och filmat eh, hypeklipp för det här och allting. Det, ja. det påminner lite om, jag gillar ju den, den är en ganska rolig film faktiskt, den här tårtgeneral, eller vad heter den? Ja just det! Ja. Den med Filip och Fredriks film där. Ja. Den är ju jävligt kul, ja. men liksom så här, folk som vill vara entreprenörer ja. och slå på stort. Ja. Då är också kul för att det kan gå med tur. Ah, alltså om man väl ja. sätter, i, sätter igång hjul eller maskineriet liksom Jag tror det är riktigt mycket men. sånt nu med TikTok och sånt där när folk sitter och kollar på såna här som vi har pratat om, ah. såna här klipp när de pushar såhär Follow your passion och bara ah, så här, ja. mm. och, och, och så har de, det är kul med folk med stora visioner men ja, det är viktigt att man också kan ro hem det ah. mm. Speciellt om man låser några andras hela vår ah. Ja, så att och vi fick vi... reda på att det ganska tätt in, alltså vi hade ju lagt ut om det och allting mm. liksom. Ja, ja, ja men, uh... Jag tror att sponsbil, vänta med det uh -huh. Uh -huh. Uh, Det kan komma sen mm. uh, Om ni börjar med sponsbilen Eller vad säger jag, jag menar företagsbilen uh, mm. och trycker uh. upp liksom logger på bilar det, det, är, det tycker jag är ett senare projekt uh. än att uh. försöka liksom få festivalen att funka först Exakt mm. Ett tips bara alltså Men det, mm. det, det känns också som att det ha, då har man ju lite fel prio för att då har mm. man ju typ tänkt så här: Jag vill ha en, eller alltså man har ju tänkt hur, vem de som arrangerar typ har ju typ tänkt att vi vill vara sådana där, vi vill åka runt i en sån bil, vi vill göra det. Och mm. då blir liksom på andra plats kommer Passion hur Passion ska vara, Att få vara en En genväg till att ha, i... typ, köra en, en Porsche ja. med mm. loggor på. Det är faktiskt väldigt vanligt med just festivaler, alla slags festevenemang mm. av alla slag. Att det finns två olika tydliga drivkrafter som ja. vi har sett i alla fall. Och då är den ena lite den där stilen att man vill eh, själv höjas som arrangör hot shot. eller liksom bli ja. en hotshot eller eh, vad det nu är man, man är kung på festen för att ja. man arrangerar en Vad som helst. stan. Höja sig själv. Mm. Och sen finns det de som liksom jobbar i det tysta för att styra ett så bra evenemang mm. som möjligt. Ja. De har passion eh, för det. De vill göra det. Och det är ju det jobbet ska gå ut på egentligen. Eh, och det är, en, det är en väldigt tydlig skillnad mellan ja. de här två typerna. Som, Ja, verkligen. Hur många gånger har vi sett ja. de här två? Ja, men det, det, är, det, är, det är ofta. Och det ingår där i den första du sa där, att vissa gör ju det till och med bara för att typ få tjejer. Mm. Ja. Alltså det finns ju, men det är mer kanske klubb. Men det, det märks ju tydligt ja, att så här, det tydligt. handlar om att bara få bli en sån som tjejer gör av sig till för att så här, mm. kan du fixa lista, kan du fixa VIP? Mm. Och så får de bra känsla och har en eh, liksom mm. ingång där känner de. Tyvärr är det ju mer som kommer till jobbet än det. Ofta, ah, som inte görs då. absolut absolut. Vadå mer? Alltså det är ju fler, för de som är, som, som, som är i gamet på grund av det, mm, som ah. Krille sa. Så missar de ju väldigt viktiga arbetsuppgifter. Ah, som, ja, ja. Som, oh, shit. som inte blir gjorda då, och så blir det rätt dåligt. Men festivaler, det är, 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 är jobbigt med festival för att såhär. Det är många som vill kasta upp en festival och så tror de att det räcker med att, alltså det finns ju verkligen bra festival som, som gör det med passion ju så ja. att de fattar så här, och, och det är ett jävla jobb att sälja biljetter, det går inte att bara att boka Nej. en artist Nej. och så kommer folk Till och med om man bokar Bieber mm. så, så kommer inte bara folk Alltså så här, man måste veta hur man säljer biljetter ja. typ mm. Och det finns ju lite sådana där festivaler som man vill vara lite försiktig med att hamna på ja. så här, eh, och sen finns det de som är helt otroliga, de kan ställa vilka som helst på scen så kommer det ändå komma folk för deras Exakt. koncept är stort. Mm. De det är lite som, som ett exempel bara, typ såhär, de som kör lite After Beach, typ Tylösand och sånt. Mm. Som, de kan ju ha coverband, så är det ändå typ 5000 som är där och askul och ja. kanske 4000. Men det är såhär, står och dricker bärs och har skitroligt. Mm. Mm. Och det är inte för att de har någon såhär asdyr utan det är bara för att det är så jävla bra event och bra stämning och blivit en, en grej varje sommar liksom. Så, ja. Det känns som att festivaler börjar fatta nu vilken nivå eller vissa av dem i alla fall, de som gör det bra Börja fatta vilken storlek och hur många artister För det var ju problemet taget att festivaler gick ju back hela tiden ah. det, folk ställde, det gick ju alltid i konkurs typ, mm, alla de här mm. stora festivalerna Men de, de bokade så jävla många artister ah, mm. Alltså det är ju bättre att bara boka Bieber än att boka typ fem rockband ah, exactly. Alltså så här, det kommer ju lika många ah. <laughs> Exakt, men det är som när vi körde, våran, ja. våran, det var rätt tidigt i karriären då, Men då körde vi på Hultsfredfestivalen Ja och då kommer jag, kom jag ihåg att vi hade, vad de sa, vi såg inte det kanske men Vi fick ju rätt, det var typ första gången vi fick så bra betyg i tidningen och sånt där för att mm. vi hade fått mycket publik mm. Men då hade ju vi typ mer publik än Asap Rocky där mm. Och det, det är ju fel, alltså det är han, han borde dra mer mm. alltså så här, Och vi hade loge bredvid Arctic Monkeys mm. typ, alltså mm. så här, sån nivå mm. Och det, då kan man ju tänka sig vad det kostade, ja. det där Och just ja, att, att, kalas. att och då var det de, liksom, världsartisterna stod på scen och så var det inte så mycket folk där Och mm. den gick i konkurs efter liksom, mm. och de bara bokade på men de lyckades inte få dit folk Nej. Och hade ju typ samma vecka som Summerburst när det var nytt, ja. det var jävligt dumt Men nu känns det som att de har börjat hitta, liksom, vilken storlek gör att vi kan gå plus? För att såhär eh, för att om, om det var så svårt att tjäna pengar på en festival som det verkade vara där förut Då hade ju inte folk satsat så mycket på festival som de gör, det är ju jävligt mycket ah. festivaler mm. Alltså försök ah. till såhär stadsfeststorlek, det är lite ah. stadsfeststorleken man satsar på ah, det. Exakt. Ah. Och det verkar ju ändå funka för att annars hade, man, hade inte så många satsat på det Men börst som... gick väl i konkurs nu? Inte konkurs, Eller jag tror bara de ställde in för att de inte tyckte det var... Mm. Jag vet inte jag har ingen koll på det ah, mm. men det gick väl inte så jättebra förra för året De fastnade ju kvar i det här att det måste vara EDM istället för att säga att det ah. varit kul om de bokade, de bokade ju Bieber ett år där 2017 och var det och David Getta vi var. Ja, det var ju, men då, då var det ju, och då, att blanda in lite popartister var väl bara smart mm. för det är Konceptet Summerburst, det var ju inte så att alla gick på Summerburst bara för att det var EDM istället. Nej, det var ju mm. för festen liksom, mm. att det var ah. kul, det var fan jävligt roligt Det var ett bra koncept, ja, eh, av festival typ som man nog hade men de kanske var så här, vi måste hålla hjärtat till Aa. EDM och så Men det, det kan vara ett tips till er där hemma att gå på lite festivaler i sommar, ha mm. kul För det är faktiskt roligt nu, nu står vi oftast på scen och inte i publiken så där då Men det, när man, det ser ju jävligt kul mm. ut alltså mm. När folk är, jävligt kul skriker och är att se. lyckliga Och, och eh, får, får så här festivalminnen och sånt där Ja, och för er som funderar på att arrangera en festival Så borde ni kolla på FIRE festival har ni sett den? Nej. Vet ni inte vad det är? Nej. Aha, shit, Vilken ni måste se den. Det är, är askul, är på Netflix. Det är en snubbe som uh, gjorde uh, Fire festival, kallade han den. Uh. Som på, han hade hyrt uh, Pablo Escobars privata ö. Uh, just det, jo. Han skulle ha en festival uh, där, den. han <laughs> gjorde helt sjuk push, han just drog det. dit alla uh. modeller, och allting. Uh. Skulle ligga upp tillsammans med Jarul och uh, massa profiler jo, var liksom uh. med på det där. Och så skulle man hyra liksom, en kabana, typ där man bodde. Och man åkte ut ja, det, var dit och det var super exklusivt. festa helt enkelt. Och så närmare sig och det går liksom inte ihop. Nej. Och de kan inte ställa in för att de har liksom kostnader som måste betalas ja. och allt vad det är. Då blir det skulder. Och så blir det, alltså det, det, när de kommer till den här ön. Det, det finns ingenting. Det, det blir helt sjukt. Ja. Ni måste se den. Jo, den men den jag tror att jag började se den och typ somnade eller nåt men den låter, ja, den ska jag fan se. Och, och han, han, vill vara hotshot Ja men den kan ni kolla här om här. ni tänker att ni ska den. Ni måste se den. Alltså ja. den, den var jävligt kul. Faktiskt. Missa Svarade inte då. heller, apropå, jag bara kom att tänka på det så här folk som inte är så bra på Eller, han var i och för sig jävligt bra men han, det visade sig att han var skurk Men, eh, eh, dokumentären om eh, Backstreet Boys, Badstreet. Boys oh. och En synks oh, manager Ja Lou Pearlman mm. mm. Ja det är intressant cool. Jag hade velat ta en, en, en Netflix, så här, en ny dokumentär med så här, flera avsnitt bara om honom jävlar, Och hela den grejen Boyband Den ligger på YouTube, det är YouTube original grej ju ah. Den heter väl, eh, Boyband Khan eller vad heter ja. den? Nån sån där, ja. alltså, men sök bara på Lou Pearlman och så är det liksom, ja. den ja, är grym Boybands är, är också en grej som de, de, ni som lyssnar, det är kanske olika åldrar, jag vet inte hur man, man tror inte man kan se ålder på folk som lyssnar på det här men, men är man i vår ålder så var ju boybands verkligen en stor del av uppväxten, mm. alltså pojkband det var liksom... Och det var bara på grund av Lou Pearlman Ja, mm. han, var, han var den stora hjärnan, han var sista bossen av pojkband mm. <här> oh. Han satte ihop dem och fixade och sen blev det världens största grejer mm. Det blev liksom som att det var som One Direction fast flera stycken under en period där CD-skivor och sånt var... Ja, den är faktiskt helt otrolig Och alla tjejer i klassen var kära i någon och i ett han boyband. byggde det otroligt bra, mm. men det fanns en liten... Haken oh. Men vi avslöjar inte den nej, nej Haken får ni kolla för Det är fan, <laughs> shit alltså. Men hur kunde han vara så bra på att bygga boybands? Han hade ju kapital en, ja, han hade en talang Kapital, men kapital, han hade men talang. Talang. Han kunde se, när han såg... Mm. Alltså, han satte ihop, satt ihop dem perfekt Och sen mm. Kevin, mm. som hade, och så körde han sånt här skägg, go mm. Och nej, det var ju helt perfekta och Så blev det riktigt stort Ja lite en liten avrundning Q&A på gång Q&A vi tänkte det att vi sett att ni kommenterar mycket om att ni vill ha Q&A så avsnitt yes. 10 blir en Q&A mm. som vi kör här i, i podden Ställ era frågor, håll inte tillbaka Nej. och eh, skriv inga tråkiga frågor Nej Det blir skitbra, bättre frågor än, ja, det är faktiskt så att de som frågar frågor till oss lyssnare och tittare är ju mycket bättre frågor än de intervjuerna vi snakkar om Ja absolut, absolut Ja absolut så det är bara att köra på Men det är inte så svårt heller Nej, Nej det är i Det var otroligt dåliga frågor ja. mm. Men det här kommer vara bra frågor tror jag Ja, mm. ja. och det så blir så roligt det blir... och då Då kör vi, vi har några Q&As på vår kanal redan Som vi har kört ganska sällan men jag tror vi mm. har gjort sex stycken eller något sånt där Ja Och som är Så om ni är rädda att Om ni har en fråga och ni är rädda att den redan ställts Kan ni ja. kika igenom den? ni kan scouta lite om ni orkar mm. ja, så bra. Det blir nog bra Nej äh, men Så äh... tumma upp Tumma up. upp! Och tack förresten, jag vill passa på att tacka eh, för alla gratulationer mm. till körkortet Jag har fått väldigt mycket fina Ja, grattis Sen förra podden eh, Stort tack för det Jätteschysst ja, det är mäktigt Jag Vi avslutar då Ja, vi avslutar ja. Tack så mycket, Hejdå. tack för idag! Du, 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 du vet du